Nu ska jag lägga in en ås här. Och golvet ska ligga på den här nivån så att jag fäller ner åsen hit. Så här har jag ett streck då. Som jag satt ut med lasern. Och åsen har jag bilat här ute i skogen, tagit stocken där. Och sen har jag gjort ett hak, en laxstjärt eller en knut, som ett hak som är så. Och eftersom att stocken går att skjuta in på den sidan, så man har ett spel. Man har liksom, jag har en sån här bit som jag kan spela på liksom i den sidan. Så att då kan jag skjuta in stocken dit, få upp den här och så skjuter jag in den i haket. Annars skulle det inte gå att fästa fast den på det här viset. Jag gör ett lodsträck här som jag kan följa då. Och det här är där stocken ska, där mitten ska vara. Så. Så där. Och här är nivån. Och den är 13,5. Och det är ju där den är som tjockast. Okej, det här kanske inte syns så bra, men här är ju haket där stocken ska ligga. Det går ner hit, så att här finns lite material kvar. 10 cm. Och sen ska den gå 10 cm in. Och det här är ytterkant, det här är innerkant. Så här mycket kommer själva haket luta inåt då. Och här är det jag ska såga upp för att få in stocken. Så här blir det, här går det rakt in och här kommer stocken då kunna skjutas in så. Och sen ska den då halka ner i haket där. Thank you.
är svårt att rita på här. Det var ju det jag kom på, att det skulle vara schysst om man kunde rita på den där. Men man kom inte åt. Men jag kan åtminstone se lite hur det stämmer med sträckan jag har gjort. Det verkar stämma bra. Så att jag nog bara såga efter dem. Så, för nu ska den ner i sitt spår där. Ser man hur haket lutar inåt så här och låser fast åsen. I rätt höjd där borta, så det kan hända att det klämmer lite på grund av att den liksom ligger lite så. Så när man lägger i den så kanske den här faller ner nu. Det klämmer lite där. Det är inte så bra, för att då trycker den ut så. Så våldar man för mycket, då kan man ju trycka ut den där syllen. Så det är här jag får bila bort lite grann. Annars blir det kläm där. Men det verkar ju funka bra. Så. Alla dessa drömmar som fyrtorn i mörkret blinkade borta, men helt utom räckhåll, och man ombeds så gå med nedböjt huvud, göra sig liten. Jag stod med en varm korv i handen, kolla in igen bara så. Det syntes i rummet en lätthet i stegen, att de hade glömt. Och där inne flyger pengarna runt som dammkorn i vinden, och ingen kollar ut.
Att hinna tänka att det är våren.